Ska nog dra till Svedak, tror jag. Eller, vänta, vad är det där för någonting? Det här har jag inte sett förut. Massa svävande öar här. Ska vi kolla vad det är för någonting. Det är lite... Nej, men! Vad är det här för grabbar? Tjena, grabbar! Hej! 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 Kommer du ambush här bakifrån, sådär? Jag ska ta bort den där, annars ser jag så otrevligt. Men vi har två. Ja, du hade en creepy en nagel där som inte såg så trevligt. Den här. Är det den mest powerful som finns? Du kan få titta på den. Oh. Den får jag hålla i den? Du får inte tillbaka den där. Du borde inte högerklicka på någon överhuvudtaget. Inte på någon. På något annat då? För jag behöver klicka på... Vad är den laddad på? Vad är det som är laddad på den då? 400. Jo, men jag tänkte, vad är det för någon vapen eller vad är det? En vattenspridare. Eller något. Om du håller ner skift så kan du scrolla på hjulet så kan du välja vad du vill ha för någonting. Ja, då är det en vattenspridare. Ish. Ja, det är säkert en laser. Ja, okej. Okay. Ja, då kan du... inte trycka på något. Du kan trycka på hemska djur. Oh! Oj, titta. Ja, precis. Den där ska... Där. Yay! Du, akta så att det inte blir en överhettad så kommer det börja brinna. Ja, du får tillbaka den. Ja. Jag vill inte. Men vad är ni för filurer då? Vi är nya filurer på den här servern. Mm. Det är vi som är Instructions Unclear. Och det är oss med Whippet. Och Saja. Hej, Saul. Precis. Det blir så när man inte kan ändra namn. Nej. Eller när namn är upptagna. Det vet jag, har vi problem med. Alltså jag har inte det problemet, men det är många som har. Men, jag tänkte, eftersom jag i mina avsnitt så brukar jag oftast fråga om hjälp. Ja. Men jag vet att ni har aldrig provat det här med statyer. Nej! Och nu tänker alla, åh nej, ska han göra statyer, han är helt såld på de där statyerna. Och det är jag faktiskt. Men ni ska få bygga en sån här först. Så om ni kollar på den, vad det är för någonting, så ser ni vad ni ska bygga. Mm. Ska jag sova? Är det någon som vill sova med mig, tänkte jag säga. Men det, nej, jag kan sova medan han kollar. Den heter Hammer, men när du söker på Hammer så finns det jättemånga Hammer. Så om du känner igen den så kan du bygga den. Då kan jag kolla på den. Då kan du titta på den. Jag kan bygga något annat också. You are so kind. Ja. Statues. Det är 2 iron och 2 sticks. Precis. Vi har den. Så ser den ut. För er som tittar nu. Så ser den ut. Och den är jättefin. Har ni varsin sån? Japp. Vad fint. Ska vi bygga här eller? Ja, eller vi kan... Ja. Här eller där eller... Hur mycket blir det? Eller hur stora är de? Nej, de är inga stora. De är ganska små. Men om vi börjar med något simpelt här då. Mm. För det krävs ju att man har workmanship. Så behöver man 2 stycken block. Vilka som helst. Vilka som helst? Nästan vilka som helst. Okay. Vi ska visa väl ett par stycken här. Mm. Sen så, jag kan ju visa först, eller jag kan visa bara... Om man högerklickar på den nedersta med hammaren så kommer man få upp en sån här gubbe. Nu visar jag. Jag vet inte, kan ni högerklicka på den nu också? Nej. Ja, jo. Ja. Då får ni upp en gubbe där. Ja. Om jag skriver först nu. Om jag skriver Jürgens här. Det ser inte jag. Nej. Så, och så kan man trycka på... Nu verkar det lagga lite med skin server. Men man kan antingen trycka på randomize. Kan ni göra. Då ser ni att gubben ändrar sig. Det gör den säkert. Ja, ni kan inte trycka på den kanske. Ja, jag kan det. Ja. Okej. Okay. Ja, det kan jag också. Ja. Eller så kan man dra i de här spakarna som är. Och då kan man ändra själv. Så man kan ställa gubben precis som man vill. Cool. Och en spaken längst ner till höger är hela gubben. Och spaken längst ner till vänster är huvudet. Och så resten är lämmar. Precis. Så vem vill göra dirt eller vad heter det, slime-gubben? Kör du, Whippet? Ska jag köra? Okej.
Och där man skrev namnet där kan man skriva sitt eget namn. Och är det så att man stavar rätt och de här skinservarna funkar, så kommer den att bli den skinnet på den man skriver. Så man kan skriva vilket skin man vill i stort sett. Alltså vilket namn på folk. Men nu verkar de inte funka, men det gör ingenting för att... För den kommer att bli rätt sen, vilket fall som helst. Så du kan skriva din. Kan jag skriva min? Ja, eller ja, någon annan som du vill. Ja. Du får skriva vad du vill. Och sen, men den kommer ju inte... det blir ju liksom inte det skinnet. Men måste jag trycka enter för att det ska bli det, eller? Nej, nej, alltså det kommer bli det skinnet. Men just nu så verkar det som att de där servrarna är inte är så hip-hop-happ. Jaha, okej. Okay. Så det är bara trycka på skap. Precis. Åh! Men han måste ju ha en kompis här, känner jag. Så vi kan ju, om vi sätter två stycken slime dirt här så kan... Nej, det blir ju inte det skinnet, vad fan. Nej, men det kommer. Jaha, okej, okej. Det är bara nu. Så vem ska ta den där? Då får nästa hjälte göra det. Jag kan ta den. Hur vet man åt vilket håll den kommer vara vänd, gubben? Den kommer vara vänd åt det hållet där du står. Okej. Okay. Så om du tar från det hållet så ska vi vänd mot den andra gubben. Mm. Precis. Vad har du på din huvud? En hund? En hund? Är det din hund? Mm, ja. Fast, eller har du stulit den? jag stulit den. Hej, chefe! Hola! Hola, qué tal? Vänta, nej, vänta. Vi måste ha någon. Så, nu känns det lite passande. Åh, det där var extremt fit. Passande. När vi håller på med trä här. Ja. Fast... ja, eller flytande ör överlag skulle jag vilja säga. Ja. Om jag hugger av det i huvudet, nej men... Nej, det gör ju lite ont då. Ja. Oh, kolla! Yay! Men jag tycker ändå de känns lite... Är det ditt skin på den där? Nej. Ja. Jo, det är det. Du är faktiskt ditt skin där. Ja, vad trevligt. Men de känns ändå lite ensamma. Vi borde ju ta en till här med den där kanske. Och den får du göra. Får jag göra den? Ja. Okej. Okay. Vad snällt. Eftersom du älskar att hålla på med statyer. Mm, det är sant. Kör vi lite random här, en sån där. Han håller på att ramla bakåt. Sen har vi ju Magic Wood. Den kör jag då. Det är ju värsta partiet här nu. Ja. Och då kan du köra Jakara Wood. Aha. Och det går alltså att köra med alla olika moddars block. Mm. I stort sett. Mm. Det är även roligare än så, kan jag säga. Okej. Okay. För nu har vi kört trä och vi har kört lite... Ja, lite slime. Lite slime och sådär. Och det är ju, känns ju liksom normalt, som man säger. Ja. Men vi ska gå lite djupare på det här. Sådär. Titta vad kurs fint. I taket. Jag har en dirt här bakom dig. En dirt bakom mig? Jaha. Ja, där. En dirt gubbe. Ah! Laggade lite där, men nu ser jag den. Nu ser jag. Så det är alltså roligare än så. Man kan använda alla typs block plus ännu mer roligt. Precis. Ja, den där var fin. Du får ju din. Vi vill också ha våran. Nu ska jag testa en sak här. Jag tror... Ja, titta. Tänka sig. Det går faktiskt att skulptera I Vines också. Kors i taket. Det också blir en svartvit. Ja, men de så har ju möglat. Eller, ja, precis. Det går även att göra i... Nu vet inte jag om vi har här någon i närheten här. Det går som sagt att göra i löv. Så har ni ett träd så kan ni skulptera... Ja, där nere är blått. Mm. Eller där. Är det era, med ert löv? Eller, ja. Mm. Gör den blåa där. Nej, kör på. Donuts. Blått gör ju att det blir... En vit. Så den är lite häftig på så vis. Sen kan ni även göra i sugar canes. Och en bambu går också. Men, sen, går det göra i vatten? Det har jag inte... Då måste du nog ha två block. Nu undrar jag om det där inte är... Jo, det där var i stenen där bakom.
Vatten går inte. Det blir lite förvånad. Men jag bara, what? Men frågan är, har ni några års? Har ni 2 års av någonting? Ja, alltså som inte är huggda. Ta något snyggt. Snyggt. Guld kanske? Koppar, ja, men koppar är rätt snyggt. Mm, det är den med mest färger i alla fall. Ja, jag kände det. Ja, vart tog du vägen? Så, och koppar, det blir ju faktiskt, det blir riktigt snisigt, vi ska se. Där. Det blir ju snyggt alltså, det blir det ju. Lite leopard, kan man göra med redstone, block of redstone? Ja, det går alldeles utmärkt det. Och block av guld och block av, vad heter det? Oj, glider det till. Kol och... Oj, jag har knäckt benet där. Aj, aj, aj. Du försökte göra en sån här epic split. Ja, precis en sån, ja. Från en lastbil. Jag gillade den där koppar och varustatyn. Ja, lite leopard... Aktigt. Ja. Och den är, det är ju jättesnyggt. Sådär. Och jag kan ju känna så här att de här blir ju väldigt snygga liksom så här. Ja. Om man säger. Men ja, vissa. Man kan ju faktiskt... Vilken rumpa... Ser din rumpa ut sådär? Får jag se? Så är det. Ja, du har en rumpa där. Ja. Ja, hans rumpa är ett diskuterat ämne. Ja, det är det. Ja, den är väldigt häftig. Man såg bra på statyn här. Mm, vi kallar det för äpplet. Om du kollar på hans gula här. Ja. The golden apple. Ja, vad är det här fram då? Golden nuts. Snippet. Nej, ja, men det var ju, okej. Men, nu ska vi göra någonting jätteroligt här. Så nu ska jag bara söka upp det här så ska ni få se. Se vad vi har. Undrar om man kan göra i building guides. Nej, jag ska nog inte testa det. Nu ska vi se. 1, 2, 3. Vi ska ha en var, tycker jag. 1, 2, 3. Sand kanske man kan göra. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Så. Nu ska vi utveckla det här lite grann. Mm. För nu är det så här, om ni kommer. Var är du? Yep. Där är du. Där. Som ni ser, jag har en palett. Jag har en palett i handen. Så om ni tar varsin palett här. Mm. Och håller ner skift och klicka på en gubbe. Så kommer den att bli den färgen det ska vara. Åh, oh, holy crap. Så din gubbe kommer att se ut som din gubbe. Ja. Oh. Och då har man liksom en riktig staty så att säga. Mm. Se ifall det blir som i järn också. Ja. Okej, så om man ska färga den, då spelar det ingen roll vad man gör den i för material egentligen. Nej, precis. Nej, den kommer ju, när den är färgad så ser den ju färgad ut liksom. Alltså då ser det ut som färgad. Ja. Ja, det här var ju också snygg. Ja, fast den andra var nog på något, den här var nog lite bättre faktiskt. Ja, den var lite ljus, alltså lite tigrigare. Mer färgglad. Ja, sand funkar, tror jag. Shit pommes, jag tappar alla mina saker i inventoriet. Va? Hur lyckades du göra det? Jag vet inte. Vart? Men ja, nu kom det tillbaks. Det är en feature, ingen fara. Nej. Ja, nu slängde jag in det. Jag tror inte att det här blocket jag tror att jag satte hammaren i blocket nu. Va? Ja, jag slängde nog in det i blocket, bara den sjönk in i sanden där. Jag ska prova, ska vi se. För jag blev av med det. Så, titta. Ja, jag losar hammaren. Den sitter nog där inne någonstans. Mm. Ja, det gör ingenting. Den är ju väldigt lätt att göra, hammaren. Ja, precis. Tar den någon durability damage först, den där hammaren? Med tanke på hur många statyer jag har gjort, nej. Nej, okej. Okay. inte mycket. Inte mycket i så fall. I see. Nej men det här, vad tycker ni om det här? Vad tror ni? Ska ni ha? Ni kan ju ha massa statyer. Ja, verkligen. Jag känner att man skulle kunna göra en sån här This is Sparta på någon här liksom. Ja, jag försökte göra en sån
utanför mitt hus där. Men sen... Jag såg det. Det var... Men du, nu har ju du en hammare i din hand. Eller, ja, gjorde jag gjorde en ny. Ja. Oh, nu kom den tillbaks. Nu har jag två. Den nya ingen fara. Det är den nya featuren. Ja, nej, men statyer, det känner jag, det måste vi absolut ha. Mm. Det är när slottet här, eller vad eventuellt vad det blir då, så det är klart att det kommer att komma upp lite statyer. Och man kan ju liksom göra nästan som... Men du, om man högerklickar på den nu så är det ju också massa saker man kan göra. Ja, det kan jag glömt att sagt. Om du högerklickar på den så får du fram armarna och rustning, så du kan ju sätta rustning på den. Eller så kan du sätta till exempel... Ja, nu satte oj, du... Oj. Men det gör ingenting, sätt den där du. Han håller mina byxor. Han håller på byxor. Och du ser att de har en knapp där under så du kan vrida på byxorna. Jaha. Om du vill att han ska hålla dem åt andra hållet eller ja, sådär. Så här, nu har jag två. Nu håller han den där fina yxan där. Båda hamrarna. Hammar. Ja, så där glad var ni liksom. Och så kan man ju sätta hjälm och sådana där grejer. Ja, men god damn. Vad gjorde man paletten? Var den svår att göra? Jag fick inte fram min. Jag ville se om jag hade någon form av... Den stavas P-A-L-E-T-T-E. Och den är inte så svår att göra. Men du måste ha cactus green som kan vara lite klurigt att hitta. Okej! Det blev no på den. Men jag har cactus uppe på min glasbur. Där ni jättegärna får ta så länge ni lämnar en, alltså lämnar botten kvar på den. Så att de växer upp igen. Absolut. Men annars är det bara att plocka där. Så länge det finns kvar som sagt. Sweet. Bara vi har ett enda block så kan vi ju fixa resten själv. Ja, precis. Det där med fortplantning, det... Det är en bra grej på Minecraft kan man säga. Det är bra. Ja, men vad kul att ni var med killar och roligt att jag fick klära ut något för en gångs skull. Vad kul att vi fick vara med. Ja, jag måste lära mig fler saker som jag klär ut till folk, känner jag. Du känner att det här var din grej, du känner glädjen inom dig. Ja, jag jobbar ju med att lära ut saker så att... Ja. Trevligt. Ja, men då får du... Det är kanske vi som får lära dig någonting nästa gång. Ja, om ni vill. Ja, och, om det är något du vill. Är det något specifikt du vill lära dig så vi kan... Så vi kan börja träna. Ja, precis. Nej, alltså jag kan ju egentligen ingenting. Fast nej, nu kan jag ganska mycket i och för sig. Men för att alla har lärt dig saker. Ja, fast jag provar väldigt mycket själv också. Alltså folk har väl mest hjälpt mig kanske, man ska säga. För att få saker att funka. Men den här var ju häftig. Computer här. Men det är ju sånt man får... Ja, men det är sånt som det är liksom bara sånt som är i Minecraft. Computers, sånt. Ström utan någon elledning och sånt. Ja, det är lite... Har den ström utan el? Ja. Okej. Okay. It's Minecraft! Allting är som det. Det är ju skönt att ingenting faller i alla fall, kan man säga. Ja. Annars hade era öar inte riktigt varit... Nej, men de här skyddas av en magisk lag. Så att... De hålls ju upp av vines också dessutom. De står ju på dem, kan precis. Man säga. Ja, så, går de ända ner dem? Ja, på den här ön som vi står nu går de ända ner. Jag vet inte hur de är på den andra här. Ops! Han sa. Tog jag ett litet bad. Ni måste ju skaffa lite DNA-grejer och sånt där. Oj. Ja, absolut. Vi har tänkt tanken ett flertal gånger. Det står på schemat. Ja. Det står på schemat. Häftigt. Ja, nej, men här får jag komma in och kolla lite senare. För det här var ju jättehäftigt. Mm. Får se hur det går. Ja, absolut. Du är mycket välkommen. Det är ju inte så många stenblockskast bort. Nej, jag tycker alla bor relativt nära. Så det är ju skönt. Förutom Valpskott kanske som drog iväg 100 mil idag. 8000 block. Ja. Något håll. Det är jobbigt att hälsa på honom i framtiden. Bara att ta sig dit för att kunna teleportera blir ju ett projekt i sig. Mm, det är spännande. Men prenumererar ni inte på dessa grabbar så tycker jag definitivt att jag ska göra det. Nej, jag ska göra det. Ni ska göra det. Jag gör det redan. Du gör det. Du var faktiskt först på servern med att göra det. Woohoo! Woo! Ja, äntligen får man cred för något. Nej, jag ska... och ni hittar länken i beskrivningen. Och jag tänkte så här när jag såg det. Jag tänkte det här kommer bli typ nya Jewel D eller någonting.
Är det så? Mm, jag tänkte det faktiskt. Det var en tanke som slog mig. Ni har så här bra samman, liksom, ni går bra ihop. Ja, vi är ju hyfsat vi är väl hyfsat jämngamla också. Mm. Det gör Vi har spelat rätt mycket tillsammans. Ja, vi har gjort det. Absolut. Absolutely. Kul. Ja, nej, jag hoppas det går bra för er. Och vi får köra mer sådana här. Det tycker jag definitivt vi ska göra. Det finns ju mycket planerat på servern, så att det kommer komma mycket sådana här saker tillsammans, vilket jag tycker är riktigt roligt. Ja, det är det faktiskt. Ja, absolut. Det kan vara lite trödigt att se. Oj, jäklar. Shit, var försvann du någonstans? Nej! Va? Hur kunde du dö där? Jaha, nej, du ramlade på det enda blocket som finns. Stackars. Nej, nu har du ju ett på ditt liv. Åh, nej. Vadå på ditt... Jaha, det där. Ja, du har ju hela 66. Ja, jag vet. Jag är lite awesome på det sättet. Oh, då leder ju jag. Ja. Det där kan vi fixa. Nej! Sluta upp med det där snacket nu, Saja. Vill inte vara med på det där. Ska du... Okay. Ja, nej, men tack för att ni har tittat allihopa. Tack så mycket. Hej då!